Hej! Hallå! Alltså, nej, inte där. Ser ni inte mig? Hallå! Hallå, här är jag. Här! Ser ni mig? Nu har jag sparat pengar hur länge som helst och äntligen ska jag få shoppa. Och är man i Dubai, då måste man ju gå på världens största shoppingmål. Så nu ska det fyndas. Visst, dagens program handlar om shopping. I förra veckan testade vi utbudet i Valkadena och kom hem med en ost, skinka och en clown. Utbudet är något större i Dubai. Ja, visst är det det. Dubai Mall, alltså 1,1 miljoner kvadratmeter, 50 fotbollsplaner stort med bara shopping. Här kan du verkligen hitta allt. What's your favorite store? Louis Vuitton. Ah, okay. Of course. But how much money do you spend today? A lot. Too much? Yeah. Yeah, of course. Okay. It's always too much. Yeah. Thank you. Welcome. Ja, har man en sån väska, då har man ju råd. Jag går till H&M. This one, Benten. He like Benten. Ah, yeah. What is it called? Yeah. Benten. Benten. Benten Cartoon Network, you know? Okay. He like only Benten. Thank you very much. Ja, det är inte lätt att följa med alla nymodigheter. Själv såg jag på Björns magasin och ja, allt vad det nu var, men inte Benten. Det finns flera stora shoppingmalls i Dubai. Och i april 2009 öppnade Dubai Mall, som är alltså till ytan världens största köpcenter. Varje vecka besöker 750 000 personer målet, där man bland annat kan hitta ett jättelikt akvarium och 1200 affärer. Skulle man tycka att det är långt mellan butikerna, ja då kan man alltid ta en taxi. Ungefär 40 kronor kostar att åka mellan två affärer. Ja, det var ju lite långt att H&M, va? Och jag har inte riktigt råd med det här, så att vi tog en taxi. Nu går vi, fyndar. Tror du inte att vi ska fastna i köpcenterträsket? För Dubai har givetvis mer att erbjuda. Som det här till exempel. Guldsocken är vi på nu, eller guldmarknaden. En hel länga med bara guldbutiker. Över 300 butiker och någon ska tydligen ha räknat ut att det finns över 10 ton guld där. Nu ska vi se vad vi har råd att köpa någonting. Ja, här är verkligen allt som glimmar guld. Och är du bara duktig på att bruta, då kan du göra en bra affär. Förenade Arabemiraten är en av världens största guldimportörer och guldsmedierna i Dubai behöver inte betala några skatter på sin inköp. Det innebär att man kan handla guld till marknadspriser om du är bra på att bruta. En riktlinje är att inte betala mer än 60% av det priset som först presenteras för dig. And something like that. Ooh. How much will it cost you this one? Okay. Is it how much? For example. Vi tar fram miniräknaren här, nu gäller det att vara med. Choose anyone you like it. Okay, this one? This one. Mm. See this one? Okay, nu ska han gå iväg och väga den. Det är som att köpa lösgodis där. Spännande. This 175 gram. 175? Yeah. This around 43,825 dirham. Tänk det där. Och sen säger du, det här är ju liksom... This in dirham. Yeah, dirham, yeah. Det här är svenska pengar, typ. I take hold the bag, okay? That's fine, I'll show you more design. Yeah? Ooh. Something. You can't put it. That's right? Yeah. Yeah? Just take it in here. Okay. Then keep it like that. Det är som ett tomteskägg. Ja, i guld. For Christmas. You know, it's Santa Claus. Yeah. Christmas. That's the Christmas that I will hear. Yeah. Bye bye, man.
Det är mysigt att bara gå runt och titta på allting. Här ses ju inte bara guld, utan det finns även en sok för både tyg och en för fisk och sen en för kryddor. Rökelse. Ja. Citroner, vitlök, kamomilla, lagerblad, lakrits, solros, and minta. That's it. Dilly. You know dilly? Yeah. For the fish. Let I know a lot of things from here. Come inside. Grillkrydda då, tror ni har det? Grillkrydda. Nu har vi kommit till Al Karama, en av de mest tätbefolkade delarna av Dubai, men också där du kan hitta piratkopior. Det finns väskor, det finns såklart klockor och sen så, ja, solglasögon såklart. Is this for me? Yeah. No. Desto mer välproducerad en piratkopia är, ju mer undangömd är den. För att köpa en fejkväska som är löjligt lik originalet, då krävs det att man följer med någon av gatuförsäljarna till ett hemligt ställe. Kolla här, nu har vi kommit till The Secret Place. Det här är nu. Här har de massor av väskor, helt sjukt, som i en vanlig lägenhet. Det finns pennor och det finns väskor och det finns handdukar och tydligen sådana här papperskoppar som ser ut som avklippta toalettrullar. Säljer man dyrt här. Nu har vi gjort shopping både i Dubai men även i Val Gardena. Och kollar man på shoppingen här i Dubai så var det ju, de hade ju allt. Det var allt ifrån stora shoppingcenter, det lilla genuina, piratkopior och sen så även de äkta märkena. Så att nej, det här tar faktiskt Dubai. Tummen upp för er, det här vinner ni. Ja, att den bästa shoppingen skulle finnas i Dubai, det är kanske inte så konstigt. Shoppingen här är av världsklass. Nästa vecka kanske Val Gardena får revansch. Då Andreas ska testa klassisk partysemester. Jag vet inte vad jag håller på med, men man ska tydligen göra så här.